Åh, vad coolt, en bro. Så hemligt. Åh, kolla häftigt. Och den gungar också, ännu roligare. Och det är en foss där. Ja, ah, fantastiskt. Men jag tror man kan bara gå en, man kan inte gå två i bredd. Du får nog vänta till de här som kommer och gått över. Alltså de kanske stannar för alltid. Ja, vi går på och visar att vi vill också gå över.